rulla på bra. Hej och välkommen till Jonas Rambergs YouTube-kanal. Jag sitter här med K. Svensson. Vi ska snacka lite film. Ja, precis. Vad kul. Egen film, va? Ja, precis. Ja. Precis. För du håller på med ditt nästa projekt just nu. Ja, det är litet så här, men, eller ja. Det är det jag gör i filmvägen, mitt lilla kortfilmsprojekt. Ja, vad kan du berätta om det? Det är ett litet kammarspel som vi ska hålla på och bygga upp här lite för hur det kan vara. Eller det ska vara där inne också ett kök som man kan som man bara ska ta några scener. Men allt kommer liksom vara på ett ställe och jag hoppas man kan filma det på en dag. Liksom. Ja, fan vad gött. Ja. Vad mysigt det låter. Jag gillar ju sådana avsnitt i typ sitcoms och sådana grejer. När de har ja, de är på en plats. Ja, eller det där i Breaking Bad när de är fast i labbet i hela avsnittet. Och det är en fluga som båda blir tokiga på. Där kan det vara så, även i Better Call Saul kan det vara så. Liksom, det känns väldigt lyxigt. Ja. De liksom små egna. Men hur jobbar du med ett team nu? Vi är ett superslimma team. Mm. Jag skulle säga lite kammarspel då liksom har ju fördelen med att det är liksom enkelt att göra. Mm. Men det är ganska svårt att skriva eftersom man har så lite möjligheter liksom. Ja. Men ganska mycket av att göra film själv, det handlar ju liksom att kunna göra det eftersom det är så svårt liksom när man ska göra det själv. Mm. Så man rättar ju hela tiden om man bara behöver ett rum. Mm. Och så då kan man få ganska bra ljud kanske för man är inne. Man kan kontrollera man kan kontrollera mycket. Så hänger allt på hur man skriver istället. Hur man spelar istället. Men gud, alltså jag pratade med Johan Urtig om det igår. Att, ja, men jag tror jag raljerar väl lite kring så här mordhistorier och så. Att det är så lätt när man spänner bågen och så blir det blir någon som blir mördad. Det är det värsta som kan hända och sådär. Ja. Men sen så tänker man, och om man inte får använda mord eller ett annat grovt brott som en trigger, alltså då är det jättesvårt. Och kicka igång spänningen tydligt och snabbt. Och precis, om man tänker så, nu måste något spännande hända. Ja. Så man, vad ska, juvelsmyckena i stuna. Ja. Det funkar. En galopphäst har försvunnit. Men nej, egentligen tycker jag ju att det är ganska spännande också om man tänker att det är en galopphäst som har försvunnit. Alltså inte så att man blir sugen på att veta vem tog galopphästen, utan man börjar tänka mer. Hur är det tänkt det här liksom? Att jag kanske använder mer liksom galopphästen fast av, att det finns något. Jag har aldrig varit intresserad av sci-fi innan. Mm. Men nu har jag läst här lite sci-fi då. Och oj, vad otippat. Ja, men det är ganska roligt. Men det kom lite av en sån här trötthet av det här liksom framåtdrivandet av något otäckt. Liksom. Mm. Att där kan det vara otäckt så här kanske Vintergatan håller på att utplånas. Mm. Men det som driver framåt är man vill veta hur har liksom författaren tänkt, vilka blir konsekvenserna av de här liksom idéerna han la ut i början. Just det. Att det är en annan typ av framåtdriv, att man är sugen på liksom in i skaparens hjärna. Gud, liksom. Ja. Men det som jag såg en film för ett par månader sedan som hette Moon, tror jag den hette. Med Sam Rockwell. Och det är typ, alltså premissen är väl liksom, den hade kunnat göras på jorden. Ja, men den görs på någon typ av rymdstation, liksom han är ensam astronaut där. Och så. Ja. Och man tänker bara, fast då är det lite roligt att de har vaskat lite en sci-fi-rulle på ett sätt. Liksom. Ja. Som man hade kunnat skriva som en helt vanlig vardags. Ja, egentligen. Tok, ja. Liksom, att han blir knäpp på riktigt, fast i sin lägenhet eller ja, någonting. Jag fattar. Det är lite så här kul att man bara, ja men det är jättepåkostade effekter och alltså man ser liksom att det är en annan galax typ. Men är det liksom för att lura in folk som annars inte skulle vilja se ett vardagsnära drama? Ja, men jag tror typ det. Jag kan ändå uppskatta det där. Liksom, så kanske det är ganska ofta egentligen. Att men man men det väljer var som, en yttre form. Ja men typ så, att man paketerar det man lite. Man kan kanske kunna skriva Star Wars i liksom forntiden istället. Egentligen. Primitiva bronsvärd och sådär. Alltså tilltalar en annan. Ja, kanske men gud. Samma målgrupp. Ja, i stort sett. Men lite, du har ju valt mycket liksom valt dokumentären och realism och sådär. Ja, men, det är ju också liksom väldigt doable former liksom som måste till när man ska göra film själv. Ja, men det är som att man inte, för jag har märkt även nu när jag har tränat på det och försökt att studera hur de jag har jobbat med, hur fotograferna har jobbat och sådär. Ja. Alltså jag är så
ganska dålig på hantverket tekniskt. Så att då har jag försökt istället hitta på så bra idéer som möjligt, som man tycker är kul att jobba med i alla fall. Jag tänker liksom, det känns lite som att det måste ha varit liksom när symfonirock var väldigt stort. Liksom. Att man känner liksom, man kan fortfarande gilla symfonirock och stora arenaspelningar och sånt där, men om det är musik, då blir liksom musik en angelägenhet att hålla på med för ett väldigt litet antal människor. Ja. Liksom. Så att då föds ju behoven hela tiden av den typ av motrörelse där man liksom plockar ned väldigt mycket. Men jag tycker det är så coolt på något sätt att i någon sorts grunden så känns det som att om man skulle göra film för massa år sedan så var man tvungen att studera hur man hanterade en kamera väldigt skickligt och hur man tog upp ljudet på bästa sätt och hela det där tekniska och studera väldigt mycket. Men det som har hänt nu, eller sen 90-talet, känns som med indiefilmens så här rise. Man kan säga att det har hänt två saker. Dels att man inte då egentligen behöver studera så mycket. Mm. Alltså, alla kan jumpcutta sig fram och skapa liksom ganska bra humor och rytm och tempo. Liksom, och liksom genren tillåter det nu. Men det andra som har hänt är också att folk kan ju utbilda sig och skaffa ganska bra utrustning och sådär och göra det på riktigt. Liksom. Ja, verkligen. Det är inte samma tröskel bara. Jag berömde oss en gång att det krävs 10 kompisar och en sommar. Så kan alla göra en lång film. Ja. Och det är ju liksom sant. Men problemet som jag har identifierat, det är ju liksom att sen har du en lång film. Mm. Ja, vad ska du göra med den? Liksom att alltså även om produktionsmedlen har liksom demokratiserats så har ju inte distributionsmedlen gjort det och den infrastrukturen sitter fortfarande liksom ihop med det gamla att det kostar pengar att göra en film. Ja. Alltså att du söker ett bidrag för att göra en film. Du köper också en biljett på liksom det tåget där en film blir visad liksom, och framhållen som att det är något. Gud, ja. Så att det finns ju en sån liksom orättvisa egentligen inbakat i systemet att det här, eller det är väl som det är. Ja, men jag kände det när vi var färdiga med Det blev ingen CD och vi hade visat den på bio hade vi gjort. Ja, men vi hade liksom inte släppt den ut så här offentligt. Nej. Och då hade vi någon sorts samtal med en kille på SVT som var, han var jättetrevlig och så här, fattade vad vi ville typ, men det tog så lång tid i hanteringen där så att jag till slut blev så här, vi sitter på en film som vi tycker om och som är färdig. Varför väntar vi bara på att de ska ta ett beslut? Men liksom så här, vi väntade typ, alltså okej, det kanske inte alls länge för dig som har jobbat med tv och sådär mycket, men vi väntade ett par veckor typ. Och då kändes det så här, ja men ni har inte gett oss någon återkoppling. Men jag tycker det är rimligt att man väntar några veckor och sen tänker man väl så sugna var de kanske inte då. Liksom. Men vi gav dem ändå så här bara lite, och sen så skickade jag någon så här propå, bara hur går det där? Ja, så, jag tröttnade rätt, alltså jag gav, det var nästan det sista jag gav upp var liksom film. Jag fattar inte varför egentligen, för att jag tittar inte så jättemycket på film. Mm. Alltså, många tittar mycket, mycket mer. Mm. Men jag har alltid tänkt att det vore liksom kul att göra. Och så hade jag haft lite så här möten. Olika människor varit intresserade av att filma Sinfonia. Mm. Mina böcker liksom. Liksom verkligen bara på som en första. Ingen har varit superintresserad kan jag säga. Men, men folk har velat ha möte i alla fall. Då har jag liksom fått intryck att, eller intryck, det har sagt liksom rakt ut att man kan inte komma med ett färdigt manus. Liksom. Mm. Att de måste, alltså det känns som det är liksom så fel. Men de vill bearbeta det då, eller hur? Ja, de vill liksom vara med från början liksom, och investera både pengar och liksom energi, kanske inte nödvändigtvis styra projektet. Nej. Men liksom vara med som skapare liksom. Att man kan inte komma med ett färdigt, för jag tycker ju det verkar lättast om man vill göra en film eller skriva en bok eller något. För man bara skriver manuset och lämnar in istället för att söka så här, kan vi få 50 000 för att ta fram en two-pager och så och med hjälp av det kan vi söka liksom utvecklingsstöd så vi kan skriva de 50 första sidan istället att det liksom måste vara så. Jag vet inte vad jag sa detta apropå nu, men men att man väntar och det tar en lång process. Att det är så mycket process, att varför det, men jag vet inte, det kan väl inte vara så heller att de bara varje kille som kommer in bara, okej, ta pengar. Men det är någonting,
det var kanske dit jag ville komma, att det finns något väldigt djupt fel i att man inte alls premieras för att man har gjort det själv. Nej. Man har inte kost, alltså det är inte så, det är ingen tävling vem kostar liksom samhället minst. Nej. Men varför blir man liksom inte för, man blir, varför blir man liksom missfördelad, ja, av att skapa själv? Men gud, och sen tänker jag också typ att man ser ibland en folk som håller på och jobbar med film och tv-grejer, så att att de söker stöd till olika grejer. Jag kan fatta det, och nu är jag verkligen jätteny på det här, så det är med all respekt så. Och, men och börjar man väl betala folk, då blir det, alltså skillnad mellan nollbudget och budget. Alltså börjar man ge folk 5000 spänn om dagen för att vara där, och så märker man att man, ja men vi kan, ska jag göra det fint, det får vara någon sminktjej också och någon ljuskill. Och man bara, okej, det här kostar ju så här 25 000 om dagen nu. Ja, fast vi är ett litet team. Också så här typ, man behöver, det beror på vad man är för produktion, men det känns som att ofta behöver man mycket, mycket mindre än man får, tänker jag. Alltså för att svensk film till exempel har ju så här, vi kommer inte kunna tävla med Hollywood-rullar, så vi måste ha alltså andra idéer, andra typ uppslag och så. Ja, men jag tänker att det är lätt att spara in också, så här, inte ge 100 miljoner till Will Smith. Ja. Liksom, så har man redan sparat 100 miljoner. I och för sig, liksom. Det är verkligen. Fatta vad han bromsar alla andra. Liksom bara att det systemet är så. Att nej, men jag kan få fan, jag tycker ändå lite gött på ett sätt nu när det knappt har kunnat gå upp en enda biofilm på ett års tid. Att de inte kan lägga den marknadsföringen och därmed inte den produktionskostnaden på det, på grejerna heller. Nej, visst. De måste strypa budgeten på allt för att det ska vara lite lönsamt. Ja, men man tänker liksom att det kanske kommer något kul nu. Mm. Men sen, ja visst, de får väl hålla på liksom med sina pyramidbyggen också. Liksom. Det är väl också fett att det finns liksom riktigt stora maffia. Men vilken är den sämsta filmen du någonsin har sett? Oh, jag vet inte riktigt. Ja, men nej, det är svårt att säga. Ja. Jag har inte jag tror inte jag sett. Jag bara stänger. Jag såg någon så här film där Ricky Gervais var den som uppfann att ljuga. Jaha. Jag tyckte de första 30 minuterna var skitkul. Ja. Så tycker jag ofta det är med den typen av liksom komedi. Att det är så, första akten är så jävla slick. Ja, det är så skämtspäckat och roligt. Och det är roligt, och det är roliga karaktärer som kommer in och liksom planterar. Allt är så, det är sånt fint maskineri. Ja. Men sen när man kommer till andra akten, då ska det bli ett känslomässigt djup. Och ja, och liksom konsekvenserna, då ska han liksom genomskåda religionen. Och så här. Ja, det är inte lika kul, jag skiter i det, och jag skiter i om han får den här tjejen. Men liksom första akten, men sen så fort vi kom liksom in i andra akten på den filmen, så var jag tvungen att stänga av direkt. Du bara slocknade. Liksom. Ja, det var bara, för jag tyckte det var skitroligt första 30-40 minuterna. Ja, men det är så svårt att kolla, för att jag tycker jag så här, jag har alltid försökt att vara ganska snäll mot film så här. Ja. När man ser en film, vi såg den The Lighthouse liksom, som med Willem Dafoe och Robert Pattinson. Ja, jag tror jag vet vilken det är. Ja, men de är så här fyrvaktare, och den har fått jättemycket så här filmfestival buzz typ. Men och jag liksom satt verkligen försökt att tycka om den. Ja. Sen bara, men det här, det händer ju ingenting. Nej, varför tro? Det är så tråkigt. Och den är så vacker och välspelad, men skittråkig verkligen. Man måste vara ett speciellt mode. Jag vet inte vad det är. Alltså, man känner sig så svinig typ, när man tycker det om någonting som man vet att de har jobbat med det här länge, och det var förmodligen ganska jobbigt att få ihop det här. Och så bara tycker man bara inte om det, men det går ju inte att tvinga fram. Nej, man får råka vara i rätt mode liksom. Ja, verkligen. För jag hade så här en kväll när jag gick en så här engelsk dokumentär om att, eller kanske amerikansk dokumentär om Max von Sydow på SVT Play, så jag låg ute där en timme så här, tänkte perfekt. Se den. Och så såg liksom halvan när jag käkade frukost, så väntade jag, såg sista halvan på kvällen liksom innan jag gick och la mig. Så när den var färdig, så såg jag liksom, fick jag upp som förslag så här, Sjunde inseglet. Fy fan vad tråkigt. Fy fan vad tråkigt. Ta bort den otäcka filmen liksom. Pesthärjat landskap. Spela schack mot döden. Jag vill inte se skiten. Nej. Men där och då kändes det bara Sjunde inseglet kanske. Visst. Jag kanske bara ser första scenen så här med Max von Sydow liksom, nu när jag liksom har dokumentären. Du är ändå i ett skov lite. Ja, lite ett Max von Sydow skov. Och då blev jag ju helt fast och satt klistrad och glömde gå och lägga mig. Gud vad och tyckte vad det var underbart. Ja, men det tror jag uppstod liksom där och då, den lusten. Jag kommer inte så här
se om den. Jo, det kanske jag gör om det uppstår sån lucka i tiden igen. Ja, men det är någonting. Jag tycker, oavsett kvalitet, tycker jag det är svårt att se filmer som har fängelsescener. Ja. Inte så här, det gör inte någonting om det är någon så här våldscen som är grov, bara det, är de i fängelse. Känner du att det blir liksom klaustrofobiskt? Ja, jättemycket så, och att det är så inrutat, de får inte göra någonting och allt är så tråkigt. Jag misstänker att det finns något i det, för att det är också något man måste tänka på när man ska göra ett kammardrama, tycker jag, att är man aldrig utomhus på film, det blir någon så här lust att nästan andas, att man fattar varför så här sitcom måste klippa upp en bild liksom utanför huset. Men det går ju, alltså kammarspel är en annan grej, för då är man liksom, det är någonting med att vara inlåst, du vet, att det är den tillvaro, för jag kan ju älska typ så här, men är det en åt komedihållet är det gör, eller vad rör vi oss liksom? Alltså lite tänker jag att det alltid är lite komedi, men det är ingen klassisk komedi. Nej. Det bygger på kanske Lars Ahlins kändaste novell Kommer hem och är snäll, som är också filmad förut och sådär. Men jag tycker vi har hittat liksom en egen take på den som är, alltså grejen är så här att den, alltså det är liksom en väldigt ruskig novell från början liksom. Men den är också, det är också rätt kul liksom, på ett liksom otäckt sätt, så är den ganska, du har liksom kul passager, men det är liksom, den utspelar sig liksom, det är en man och en kvinna, och det bara kändes så att när man läser med dagens ögon liksom, så kändes liksom det otäcka var nästan lite för otäckt liksom, så att det liksom la sig över det. Jag fick liksom lite klura på hur får man gå den som får fram utan att det känns liksom som liksom ett övergrepp, att det också är lite roligt. Ja. Men det är så kul med sådana grejer, för att jag märker att jag tycker mindre och mindre, eller skrattar mindre åt vanliga komedier mer åt typ riktigt grov socialrealism typ. Ja. Ja, men när någon sitter typ och liksom, om man alltså bara en Anton Magnusson, komikern, han la upp någon bild någon gång på ett glas öl, och så var det liksom bara sista tredjedelen kvar och det var lite avslaget, och så var texten festar på det, och då tänkte jag det här, den här bilden, att det hugger till lite i magen med humor sådär. Ja, det är typ, jag mår så himla mycket bättre. Ja, hur känner du för sån typ av, ja, men det är ju på något sätt, eller typ folk som fotar sin middag men inte är så bra fotografer, och och det är helt vanlig mat typ. Ja, men jag fattar vad du menar, att man vill liksom bort från de väldigt liksom nästan roliga historierartad humor liksom, där det är liksom setup och punchline på ett väldigt tydligt sätt liksom, där man inte liksom river fjärde väggen eller liksom gör någonting annat av, utan bara drar ett. Men du har väl skrivit väldigt mycket, även om den har haft liksom en knasinramning. Men du har ju skrivit väldigt mycket skämt just. Ja, men alltså det är också jättekul. Och så vill man inte bli så här. Man vill inte, eller jag vill inte glida ifrån det för mycket. Nej, det känns som att det finns en risk att man, om man håller på med comedy och så börjar man experimentera med lite andra stilar, att man att det inte blir så kul efter ett tag. Men det har jag tänkt, att det gör ingenting om det inte är så kul just nu. Det, att det inte blir så kul liksom om folk vet så här, nu har han liksom kommit, sån är han, han kör stand-up. Nej, men det är också så här, sen så gör det inget om för jag gjorde en grej som jag tänkte, det här kommer ingen tycka är så roligt, men jag tycker det är roligt att göra den. Och så var att jag gick till en arkadhall i Stockholm, och så var jag där helt ensam. Ja. Och det var ingen annan där heller nästan. Och så spelade du flipperspel. Och spelade flipperspel och spelade det här basketkorgen-spelet och sådana grejer. Och tänkte, där kommer folk antingen tycka att han kommer snart ta livet av sig, för han mår ju så dåligt, eller så kommer de tycka att det är jätteroligt. Det ser roligt ut liksom också. Ja, men det är liksom, det är tankeväckande på något sätt. Det är ju skojigt att liksom, men sådana grejer är så kul att man lite säger, ja, men ni får bestämma vad ni tycker om det här. Ja, man måste inte se, men du har väl lite så här, lite bara allmänt flöde just nu med filmväg. Ja, men jag försöker bara hålla igång. Ja. Men det är så svårt. För men har du något större projekt? Eller är det flödet nu som lockar dig? Ja, men alltså, jag ville göra en sån cool, liksom, jag har en skräckfilmsgrej, men där skulle jag behöva jobba med folk som är jätteduktiga för att det ska bli snyggt och så, för att jag studerade den Lights Out, har du sett den
kortfilmen? Nej. Men den är liksom, han fick göra en Hollywood-version av den sen. Det är en svensk kille som, han hade liksom en sån här zoom, han hade en enkel handkamera typ. Ja, även där kan man ju gå liksom Blair Witch Project-vägen liksom. Gud ja. Den är ju otäck. Ja, men han hade någon sån grej, det är en scen där när man släcker ljuset, hela premissen i filmen att när man släcker ljuset då kan det här spöket eller demonen vad det är, då kan hon komma närmare liksom. Så det är en scen där det är en lång korridor och så är lampan liksom tänd och så släcker han den och då ser man hur en skugga har flyttats lite närmare typ hela tiden. Ja, jag fattar. Och så kollade jag lite hur har han gjort den här grejen och försökte imitera det själv. Ja. Och det blev så, det blev inte bra alltså. Och då fick jag lite, det är så svårt. Väldigt tekniskt kunnande liksom hur man gör. Och det var ju inte så här teknik själva. Jag hade ungefär de grejerna hemma. Men det var bara att han har ju typ tränat på det här jättelänge säkert. Ja, och jätteduktig. Ja. Jag tänker att det är svårt. Men där har du också ett annat sätt att liksom berätta. Mm. Att man har skräck istället. Att det måste inte vara något otäck som har hänt. Nej. Om man ska ta det, utan det är något som liksom håller på att hända. Ja, men också en stämning typ. Ja, att det är liksom sådär. Så det kände jag väl lite så här att där pausade jag den grejen. Jag märkte hur tröskeln var. Ja. Och så istället så har jag typ börjat titta på lite olika, inte, men kanske att jag skulle göra en dokumentär till och göra den så hantverksskickligt bra som det bara går liksom, fast med nästan helt själv så att man vet att jag kan det här själv lite. Ja, just det. Ja, jag förstår vilken typ av dokumentär. Har du någon tema? Men jag hade ett tag innan det blev en stor politisk rörelse så tänkte jag följa 5G aktivisterna, liksom, motståndarna. Ja. Men sen så märkte jag att det kommer ju bli typ någon sorts Janne Josefsson-grej, typ att jag försöker exposa dem och det har jag inget intresse av. Du får nästan göra så här att de är jättemysiga excentriker. Ja, liksom, ja, men det är lite den vinkeln. Och att få liksom den idén att hålla på. Ja, men för jag kan ju förstå det också, även om inte jag är en av dem, om man säger, så kan jag säga att jag kan förstå att man snör in hårt på en idé, särskilt nu. Ja, visst. Och att det är så viktigt det, och att man blir frustrerad för att andra förstår inte. Nej, precis. Man tänker också att det går att göra något, även om jag skulle bli 5G-skeptiker. Skulle jag tänka, det går fan, vad ska jag göra? Ja, vad ska jag göra åt sak? Jag vill hålla mig långt från trådarna. Ja. Nej, men så jag tycker det är viktigt liksom att man försöker att ha empati för dem man dokumentera. Alltså nu hör jag, det låter så jävla pretentiöst, förlåt, men att man försöker förstå dem i alla fall, att man inte går in och hånar någon. Precis, det kan ju handla om empati som liksom inte är en god gärning, utan som ett redskap också för att berätta en rolig historia om, eller en intressant historia eller en mångfacetterad historia. Gud, om en rörelse. Alltså att kanske inte ger så mycket om bara så här titta, hon tror att hon kan bota sin cancer med te. Nej. Titta den dumma kärringen. Liksom. Nej, men gud. Sen så hade jag typ en idé om att göra en grej om min pappa också. Fast det vill han typ, eller han vill liksom inte, han är lite så, tycker det känns obekvämt tror jag att vara framför kameran och så. Har du sett dokumentären Att skiljas? Nej. Den är väldigt bra tycker jag. Men man fattar inte varför de gått med på det liksom. Det är en tjej som filmar sina föräldrar när de ska skiljas efter många, många år. Åh gud. Den är väldigt bra tycker jag. Ja, men en sån grej, det känns ju också, där känns det ännu viktigare att då skulle jag inte, för varje gång jag har ett skämt en sån pappa på, som stand-up-skämt, då får jag lite ont i magen också. Ja. Även om det inte är ett elakt skämt, det är oftast väldigt så här. Jag tycker han är jättesnäll, men han är också så här typ. Liksom. Ja. Så det är väldigt diplomatiskt. Så. Ja, men, jag fattar. Men det känns ja, men ändå bara inte att du gör det diplomatiskt kanske är också. Jag får så här lite, det är lite jobbigt typ med ens föräldrar. Typ, för att de är inte så, de mår bra båda två liksom och sådär. Men jag har ändå så att, tänker alltid, tänk om något skulle hända med dem. Ja. Så har man valt den här angreppsvinkeln kring att porträttera dem. Och då skulle jag känna, nej, jag vet inte, jag är inte säker på om jag kan stå för nej, vissa grejer. Det kan grejer. Ju vara en bra liksom kompass också. Ja. Att göra saker. Det är också typ den enda kompassen jag har kvar nästan. Allt annat har bara slipats ner. Typ, man kanske ska vårda sina kompasser lite. Ja, men, lite. Har du någon sån? Ja, men jag får ju säga att jag håller ofta mina föräldrar utanför. Men, liksom, om jag har en podd som Della Sport liksom, där jag liksom, varje vecka pratar om vad som hänt sen sist. Men även om jag har varit i Borås
och hälsar på mina föräldrar, tror jag att jag skriver ofta, jag gör ofta inte en liksom rolig poäng av dem liksom. Nej. Eller något sånt där. Och ne- jag vet inte riktigt varför egentligen. Det är bara för, jag har inte riktigt undersökt hur jag vill göra det på. Nej. Så det är lite av bekvämlighet också. Att... Men det är också så här, alltså, nu jag fyller 33 år. Jag har märkt de senaste, men kanske sen 25, att jag har börjat få mer och mer förståelse för, jag bråkade rätt mycket med dem när jag bodde hemma. Liksom och så där. Vi var fyra syskon och vi bodde ganska, inte pyttelite, men ändå ganska tätt inpå. Och så. Och då tjafsade vi mycket. Men sen så när jag flyttade hemifrån, hade bott hemifrån några år, då var det som att ja, men jag fattar typ hur jobbigt det måste varit för dem att ha fyra kids som alltid var tjafsade och bråkade och höll på. Fan, ja. Och sådär. Så då har jag liksom, jag vill inte ge mig på dem nu. Det känns ju inte schysst. jag tycker det är svårt att föreställa sig ens hur det är att ha liksom fyra för stora, du har tre barn. Jag har tre barn liksom, men det äldsta är fyra, så att det känns ju liksom helt naturligt att de liksom är där och hovrar runt liksom hela tiden. Mm. Men det kommer att vara konstigt så här när det sitter en 13-åring i liksom, inte är bara med i anden liksom, sitter på sitt rum och gör något. Ja. liksom, vad fan ska... Hur känner du för det liksom, att de... För de ligger ganska nära i ålder. Den här de är precis 4-2-0. Men mest blir det, jag tycker alltid är så svårt att föreställa sig, så det är mest spännande att se hur det ska bli, hur man ska lösa det. Mm. Det tar ju också lite, tänk så här, ja, jag kanske kommer bo i ett hus någonstans. Mm. Barnen kanske tvingar mig till det. Mm. Tvingar fram liksom förändring i livet. Ja. Jag vet inte, jag har bil liksom helt plötsligt. Ja. Det hade jag inte förr. Ja. Och det är liksom, det är lite spännande det också. Ja. Det händer ju hela tiden någonting. Men det är någonting nu senaste typ. Ja, men senaste halvåret framförallt har jag märkt att ja, men jag har blivit så uttråkad på mycket så att jag vill bara skapa något. Så jag bokar in en sån intensivkurs för att ta körkort i maj. Bara för att ja, nu har jag bokat det. Ja. Jag kommer bo där i 2 veckor och bara köra och plugga teori och sånt skit. Och sen liksom. Har du lappen. Vad ska du göra? Men varför behöver du körkort då? Jag vet inte. Jag vet inte. Men jag känner lite framför att mina systrar fick barn tätt inpå. Ja. Bara någon månad mellan så. Just det. Och då kände jag lite att jag kunde inte åka ner och hälsa på när min andra, Jasmin, min yngsta syster, när hon fick sin bebis. Nej, nej, nej. Av olika skäl, liksom att man inte kunde, det var knökat på tågen och hela det liksom. Ja, jag fattar. Ja, men hade man kunnat köra så hade jag kanske bara tagit bilen ner och hållit mig själv några dagar innan och så. Så är det ju. Nej, men det har varit, alltså jag har ju alltid varit mot körkort liksom, att ta det. Och den senaste tiden, det har varit den tuffaste tiden att motivera det kan jag säga, med liksom tre barn. Ja, jag förstår. Det är nästan. Men Anna, din fru har hon tycker ju att det är ett svek liksom. att liksom göra sig så oanvändbar liksom. Ja. Men jag framhärdar det att jag vägrar körkort. Min morfar och mormor var så deras diskussioner, de var liksom precis ganska unga, alltså var liksom att morfar sa amen, till mormor att du får ta körkort först, sen så tar jag. Ja. Och sen när hon hade gjort det, då sa han, nej men det räcker med ett i familjen. Så det är ju samma move lite. Det är lite samma move att Anna stod inte ut liksom, hon kröp först till korset. Hon hade heller ingen princip, hon tyckte bara det skulle vara jobbigt. Nej, men jag kände väl typ när jag flyttade ihop med min tjej Ulrika, typ första gången i hennes studentlägenhet i Medborgarplatsen typ, så flyttade jag med tunnelbana. Ja, visst. Jag hade sån här IKEA, de här blåa påsarna, och så bara tryckte jag ner alla mina böcker och grejer där. Ja, visst. Och åkte fram och tillbaka en hel dag liksom. Ja, nej, men jag flyttade till Stockholm med SJ-tåg liksom. Jag bara lämnade. Men jag har ju ett hus lyckligtvis i Skåne. Mm. Där mina gamla grejer står. Men det är också så här böcker. Jag vet inte vad jag ska göra med dem liksom. Nej. För jag funderar på att sälja huset. Ah. Då måste jag så här. Det finns ingen plats för mina. Jag vet inte ens om jag vill ha mina gamla grejer. Men det bästa är inte att tänka på vad. Finns det något jag har i huset som jag vill ha? Utan bara stänga av det. Ja, jag är lite stängt av det. Så tänker jag ibland att någon gång. Jag kanske hämtar hem lite som så här, någon tavla, lite planscher. Några böcker kanske jag tar. Liksom. Mm.
Och sen så är det väl Bon Voyage med... Gud vad skönt ändå. Jag gör redan, hon ska få nya saker ja, som är min kära. Fan vad man inte saknar någonting mellan det var inte så mycket liksom släktgodsen då. Det var liksom, jag flyttade hemifrån när jag var 19 liksom, åkte liksom studentrum. Mm. Och sen har jag bara liksom varit ett mobilt studentrum känns det som. Mm. liksom, ja. Det har varit de grejerna försvunnit lite, tillkommit mycket lite. Mycket kassar. Mycket kassar, mycket liksom ja, lite böcker då. Ja. Inget så här som ingen som liksom Pulp Fiction-klocka. Nej. Inga ägodelar. Inte får försvinna liksom. Fan, det är lite gött ändå. Alltså, för när jag flyttade från Mölndal till Stockholm så här, 2014 typ, så, ja. Så var det liksom båda mina föräldrar körde upp mig till Stockholm. Ja, ja. Och i en helt vanlig mellanstor bil. Liksom, ingen kombi eller någonting. Ja, nej. Och så fick jag använda resten av utrymmet att trycka i mina grejer. Och då ja. Hade jag liksom så här, ja, men kläderna och så hade jag två stora flyttlådor med vinylskivor. Ja, det är ju sånt man behöver. Jävla onödigt. Så är det i efterhand lite konstigt prioriterat. Ja, ja, men sen så typ, för jag hade inget jobb att få flera månader liksom och tjäna inga pengar typ. Så, så då var det liksom, ja men jag måste gå och sälja de här till någon skivbutik. Du kunde lika gärna ha sålt dem i Göteborg. Kunde verkligen ha gjort det. En plånbok istället för. Fan, det är sant. Kom med sådana stora kopparpengar. Ja, men det är så... Ja, det var så jag kommer ihåg, jag gick i omgångar till den här skivbutiken i Hornstull. Ja. Lade ner så mycket jag fick plats med i en ryggsäck typ. Och frågade hur mycket får jag för det här. Och så bara, ja, ja men det är två hyror liksom. Ja, okej, okay. Då ja. Köper jag mig lite tid. Jag fattar. Och så... Ja, men det är någonstans det att man inte har någon... Man har liksom ingen panik kring sådana grejer när man har varit så liksom. Nej. I så starkt behov av pengar. Nej, precis. Jag. Och det är väl det finns väl en tråkig sida med att liksom inte riktigt ha de här liksom historiskt besjälade sakerna omkring sig. Ja. Liksom. Men fördelen är ju att det är lite lättare att ömsa skinn och liksom sticka sådär. Men vad är det äldsta föremålet du äger? Ja, men det är... Men de har som du har haft längst, inte som någon så här. Jag har en sån här gammal väggmatta som hängde hemma hos min morfar liksom. Ja. Så den är inte särskilt snygg, men den hängde där i hans hall och så har det bara blivit så att på alla ställen jag har bott så har jag haft den uppsatt förutom där jag bor nu faktiskt. Nu hänger den i mitt hus. Så okay. Den ska jag nog hämta hem. Den, men den är säkert inte så här skit. Den köpte han säkert på 70-talet. Ja. Säkert inte så. Han ville bara ha en väggmatta. Jag har nog säkert liksom några gamla manschettknappar. Ja. Så här liggande i en låda. Mm. Men så här, alla riktigt gamla, mina föräldrar har ju liksom, det är där allting är nu som är liksom gammalt egentligen. Och det är mycket, ja, där finns ju lite gamla grejer, men inte supergammalt. Nej, men det är inte den typen av familj. Nej, men jag tror, släkt, liksom. Ja, men jag kollar också så här genom bara, vad har man som är gammalt typ? Ja. Liksom, för jag brukar också så här, sälja grejer hela tiden och ge bort grejer och så där för att inte ha så mycket. Men jag har en skjort som jag har haft jättelänge liksom. Ja. Det är en sån, för jag älskade John Lennon väldigt mycket. Ja, jag med. Ja, men du har också en sån, haft en sån. Ja, jag eller har fortfarande stark. Kanske. Jag har lite fortfarande lite evigt latent numera. Ja, men det är typ, man får en annan relation till honom också över åren typ så här, för att ja, men man kan liksom inte med ha en hur andlig relation nej, som helst. Nej, men det är också så här att det är lite mer intressant att han verkar vara lite psykfall också typ. Ja, jo. Men jag hade nästan något sorts, jag vet inte om ordet är rätt, men liksom så här nästan ikonografiskt liksom förhållande till han. Att liksom bara stirra på en bild av John Lennon kunde ge mig väldigt mycket. Ja. Eller många bilder liksom, har de uppsatta och musiken, så här, jag läste hans biografi, det var ju så här chockerande historier om så här våldtäkter när de var i Hamburg och sånt där. Mm. Men det, även musiken liksom kändes nästan lite sekundär till det ikonografiska. Ja, men det är någonting hur han ser så ser liksom ut, tidlös ut. Precis, han talade. Det är någonting också att han verkade liksom kommit lite ur liksom ingenstans. Ja. Att det var liksom lite så här något löfte också om att, att man kan liksom bara träffa en annan kille och liksom ta hela världen med storm. Ja, men det är så coolt att alltså, jag såg någon, men det var någon New York live-spelning han hade som är så här skivomslaget, och då hade han en sån militär Vietnamskjorta. Ja, jag vet precis vad du. Ja. Jag hade en basker och solglasögon också. Ja, exakt så.
Och då köpte jag typ, jag hittade en sån skjorta på ett sånt, en någon sorts militärlager typ på internet. Just det. Så köpte jag den och sen så köpte jag patcharna separat. US Army. Ja. Ja, det är väl ungefär lika långt ifrån att vara med i amerikanska armén. Ja, men han var ju inte heller. Nej, jag tror han fick den av någon som hade varit där. Liksom. Men, ja, han hade inte varit i Nam. Nej, gud vad han inte. han har inte en valk i sina händer, tror jag. Om ni, nej, förutom hårda fingertoppar. Ja. Men så bad, jag var typ så här 19 eller 20 tror jag, och så bad jag min mamma sy fast de här, för jag kan inte sy fortfarande. Nej, satt där liksom en kväll och sydde fast. Ja, men den ska vara här på axeln och den ska vara här. Det var så otroligt patetiskt. Ja, men de är riktigt söt. Men den har jag kvar fortfarande och det tycker jag ändå, ja, men jag tycker om den skjortan. De är så grova de där. Jag hade faktiskt ett par av min pappas skjortor. Det kanske förresten är, när jag var 19 köpte jag en blommig skjorta på second hand som var liksom utstuderad sedan 60-tal. Så jag var väldigt intresserad av 60-tals 60-talskläder på slutet av 90-talet. Liksom, ja. När jag var liksom sena tonåren. Mitten av tonåren. Liksom. Åkte till Göteborg och köpte sånt. Men då köpte jag en begagnad. Så att den var kanske redan då 30 år gammal. Ja. Och så nu har jag haft den i 25 år. Mm. Och den håller fortfarande skitbra. Fan vad härligt alltså det är. Det är som jävla, det är någonting med den här plastblandningen de hade. Det är vissa plastblandningar. Vad heter det här liksom, Beyond Retro? Ja. Tycker jag liksom är bra i teorin, men det är alltid så. Jag hade älskat det när jag var den åldern. Liksom. Man kan köpa sig John Lennon-kläder. Ja, ja. Men det är alltid liksom, lite för dåliga plastblandningar i den syntetiska 60-talsstilen. Ja, precis. Och det sprakar lite för mycket. Och det är lite för genomtänkt också. Alla de det här, finns lite för mycket. Alla baseballtröjor hänger i så här fin rad färg. Ja, precis. Typ. Man känner sig, det blir ingen skillnad. Det är det jag inte gillar med vanliga affärer. Nej. Att det hänger likadana skjortor på en lång rad. Ja. Det är det jag gillar med att handla på Myren. Liksom. Det hänger bara en skjorta. Ja, oj. Mitt liksom. I ingenstans. Man, liksom. Antagligen kommer man inte träffa en kille på vägen hem i likadana Nej. Skjorta. Ja, men det fanns att det känns som att man köper typ en uniform när man går till... Jag handlar inte i affärer liksom. Nej. Jag blir för avtänd på det. Jag kan köpa liksom vita t-shirtar och kalsonger i affärer liksom. Sådär. Men John Lennon, jag tänkte faktiskt på det idag. Jag är lite upptagen av att jag ska fylla 40. Mm-hmm. John Lennon blev ju bara 40. Mm. Så det känns lite så här... kommer lite kännas lite stort den dagen, om den kommer. Ja. Jag är liksom äldre än John Lennon blev. Liksom. Det kommer kännas lite konstigt. Att man passerar. Ja, ja. Även om det liksom inte betyder någonting att man gör sådana liksom, saker. Men jag bara tänkte på det. Det är faktiskt lite konstigt. Att, för jag tror faktiskt att det intresset kring, om man säger, kring mitten av tonåren och så fram till liksom sena tonåren. Mm. Av John Lennon, det formade mig ganska mycket och det formade också alternativen för hur man kan bete sig och liksom vilka risker eller liksom vilka alternativen är egentligen. Mm. Så att jag har haft skäl att återkomma. Jag har nog liksom inte insett hur mycket mer än bara ett idolskap det var. Att det har legat latent också, även när du inte har brunnit. Det blir lite konstigt så här. När jag var i den åldern så fanns det absolut inget system av mentorer eller någonting för min samhällsklass. För liksom min... Det fanns liksom, man kunde gå och prata med en syo, man kunde gå och prata med en kurator. Ja. Men det fanns liksom ingen Sokrates som kom och såg en liksom. Nej. Och då blir ju liksom, då tror jag att ibland försökte man liksom att en lärare kanske kunde fylla den rollen liksom. Ja. Och det funkade liksom, någon lärare kunde få en intresserad av samhällsvetenskap liksom. Mm. Och, men ofta så höll det inte hela vägen liksom. Nej. Och där fick ju liksom idoler som jag ändå fortsatte ha ganska långt upp i åldrarna liksom fylla det som behovet som livscoach lite, kanske framförallt författare och den typen av bohemisk, lite aggressiv nästan livsföring liksom aggressiv i att göra liksom lite väsen av sitt val och ja, men jag förstår vad du menar. Jag tycker det är en sån grej som känns väldigt, alltså oavsett, även om man skulle ta bort så här idolisering, men det faktum att om man håller på med stand-up så är det ganska stor åldersspridning.
alla liksom som är med eller håller på. Ja, och det är ingen, det är inte konstigt. Eller jag så. Upplevde ju det som direkt skönt. Ja. Så efterhand har jag förstått att det var det jag tyckte var skönt. För att vi pratade alltid om att branschen var så vänlig. Mm. Och det var den ju också. Eftersom på scen är det så hårt. Mm. Så alla var snälla mot varandra och stöttande. Mm. Men mycket var det ju också att någon där uppe sträckte ner en hand. Liksom. Mm. Att man var så ovan i det liksom... i livet liksom. Ja. Det är otroligt ändå. Alltså för det har alltid varit så här abstrakta, men så här, jag gick i gymnasiet så här, älskar Håkan Hellström och Broder Daniel Kent och hela det köret liksom. Men det är ju så här, det var ju nästan inte människor. Det var ju typ folk som var jättelångt, man har ju ingen personlig koppling riktigt till man dem på det sättet. Man hade ju inte det. Nej. Bokstavligt talat. Nej. Och det man själv inte fattade var ju att man behövde frågat. Mm. Man borde gått fram till dem och sagt här är jag. Ja. Liksom man, men man gjorde inte heller sin egen del. För det tycker jag man märker är väldigt mycket skillnaden med så här, när man själv sträcker sig ner lite eller vad man ska kalla det, liksom utan någon värdering, liksom bara som ett faktum att man själv är äldre, man har fler år i branschen, man har kanske kommit någon vart. Liksom. Mm. Det blir ofta liksom folk som hör av sig. Liksom. Mm. Att det blir ofta... Hur känner du för det liksom? Jag kan ju bli lite arg på mig själv att jag liksom stod så länge och ville bli upptäckt. Liksom. Okay. Alltså nästan som en sån... Men samtidigt så förstår jag mig också för att länge så ville jag ville så himla gärna ha något att visa upp innan jag kom. Också. Att det fanns någonting. Inte bara titta på mig, en dag ska jag skriva en bok. Mm. Utan jag ville nog komma med något som var lite mer färdigt innan. Som var en knockout-grej. Och så blev det inte... Och så, det funkade inte riktigt så. Mm. Det blir lite... För att göra det kanske man behöver liksom lite hjälp och lite stöd. Ja. Det blir ett sånt moment 22 man sätter sig i. Just det. Så att stand-upen var lite nödvändig för mig för att tvingas. Man kan inte komma in fullfjädrad. Det har aldrig hänt i mänsklighetens historia att någon kommer fullfjädrad till sin första gig. Liksom. Nej. Det finns lite historier om folk som var jätte... Ja, man kan tänka sig att Björn Gustafsson var säkert pissbra första giget. Men han var inte en fullfjädrad komiker. Liksom. Mm. Nej, men jag förstår precis vad du menar. Det är som att man bara... Jag hade den grejen att jag var så besatt av att försöka göra något sorts tidigt avtryck som möjligt så att jag ville typ jag släppte min första EP eller man säger ljud special stand up EP liksom. När jag var 27 för att Håkan hade släppt sin första soloskiva när han var 27 och jag ville liksom inte hinna passera det. Liksom. Jag var väldigt besatt av ålder ett tag där. Ja. Också min egen framförallt. Ja. Men det korrelerade ju väldigt bestämt mot hur mycket jag också... Det är så mycket jag tyckte jag hade åstadkommit och hur mycket nöjd jag var med saker. Mm. Men lite också verkligheten hur mycket jag faktiskt hade gjort. Liksom. Och det men, var, men hur känner du för lite. Det nu? Liksom? Har du märkt att det har blivit annorlunda sedan du fått barn och så? Till exempel att du... Jag jobbar mer fokuserat liksom, på två sätt. Liksom att, dels jobbar jag mer fokuserat för liksom, lön, alltså sånt som barn kräver av en att jag måste liksom, se till. Och, men det har alltid varit lite mån om så här, tjäna pengar. Jag har liksom en ekonomisk grund. Så. Mm. Men sen också att jag har liksom inte tid för så mycket fianterier. Det är också lite åldersgrej. Jag tänker att nu kan det liksom inte längre vara så här att jag liksom visar upp saker och får jag vara med, kan vi utveckla det här, får jag vara med er liksom, så kan vi utan nu är jag också i åldern liksom, det här måste ju liksom på något sätt vara sommar då jag står i blom där jag faktiskt gör det jag bör göra och gör det ordentligt liksom. Ja. Och det är liksom gör slutprodukten liksom. Mm. Och sen om ingen annan är med så då får det väl vara så. Ja, men gud, jag känner verkligen liknande liksom, att man inte vill. Jag har fått ända sedan det där ändå ganska trevliga SVT-bemötandet. Men bara det faktum att det tog ut på tiden så har jag blivit så taggarna utåt kring att ens kontakta någon som skulle vilja producera någonting. Ja, man får ju lite så. Man vill bara gasa på, det ska gå fort. Gasa på och göra saker. Ja. Men och sen... Ja, och då tänker jag att en fördel med det är att man liksom... som också är lite nackdel såklart, men man tar ju bort ett pansar man alltid har annars för att alla jag känner som gör saker för SVT eller något sånt där berättar alltid liksom hur bra det hade kunnat bli om inte SVT var där med la sin liksom antihumorfilt överallt de försökte göra som jag, förutom ibland liksom när det är
jag har aldrig hört, jag har hört han förut, men nu till exempel, jag tycker Dips är väldigt lyckat som Jeppe och Maria har gjort. Jättebra. Och de har jag inte hört klaga, de har nog gjort liksom sådär. Men och det är nog också liksom, när man gör saker helt själv, man kan, ja, kan alltid skylla på någonting. Mm. Men jag får liksom någon sorts extra känsla för att nu måste det bli så bra det bara kan bli, för jag har bara mig själv att skylla nu. Ja. Och jag går iväg och tar tid från familjen liksom varje dag för att sitta med mina grejer. Mm. Då måste det liksom vara värt någonting också. Ja, jag förstår. Ja, blir lite mer driven sådär att liksom skolan är slut nu. Mm. Jag måste skärpa sig. Nu är det här liksom, ja. Som det är. Ja, jag förstår. Och jag tänkte ändå att jag gick i skolan länge. Jag bestämde att efter 35 så kör jag igång på riktigt liksom. Mm. Då är det inga ursäkter mer. Så då hade jag jag hade gjort liksom andra standardföreställningar, men då körde jag dagen efter min födelsedag, hade jag premiär för Persona non grata, som är liksom lite min första då så här. Jag tyckte jag gjorde bra grejer innan dess också, men den tycker jag är så här, där kan stå för allt liksom. Mm. Den jag tycker den är liksom bra i alla delar och så där. Mm. Och så försöker jag tänka så. Vad nitiskt ändå. Jag försöker inte göra... Men det är klart, jag gör vissa poddar. Jag inte är perfekt förberedd och sånt där. Men jag försöker liksom ändå inte göra så mycket om jag inte tror på det. Liksom. Mm. Jag förstår. Det är rätt gött att tänka så. Ja, liksom. Vad fint. Du ska få en liten present av mig innan vi trevligt. Trevligt. Jag förstår skämtet, för jag har följt på internet. Det är Sex and the City 2, va? Ja, precis. Ja, där står det 2. På både DVD och Blu-ray. Jag har ju sett 1, men jag har inte sett 2. Nej. Jag kommer ihåg när 1 kom. Ja. För då hade jag bodde i Malmö då, och då har man ju så här... Då var mitt kompisgäng mycket mer integrerat. Det var mycket tjejer i kompisgänget. Mm. Och då stod liksom stjärnan perfekt rätt för Sex and the City. Mm. Att folk, det var liksom så jävla stämning på biosalongerna, sades det. Att folk drack Cosmopolitans och liksom dansade till introt. Ja, mysigt. Det lät skitmysigt. Men sen kändes det som bara en vecka senare så var det verkligen över. All luft bara gick ut. Att det var stor vi höll på med. Och sen när 2 kom, då var väl inte folk så intresserade, va? Nej, jag tror inte det. Jag tycker ju, jag har haft mycket, mycket roligt med Sex and the City. Du har sett serien? Jag har sett hela säsongen och de flesta avsnitt ett par gånger också. Ah, okay. Inte det har jag nog. Ah. Jag kommer nog aldrig se den igen liksom. Men jag har väl den ungefär på samma ställe i mitt hjärta som jag har Entourage. Kanske lite Ally McBeal. Den typen av liksom ganska ljuvliga tv-minnen som jag tyvärr aldrig kommer återuppleva. Nej, men det är typ något av det grabbigaste jag har gjort var när jag hängde med mina kompisar Robert och Alex. Ja. Och så drack vi Falcon Special Brew. Och så hade någon av oss precis fått tag i nya säsongen av Entourage på DVD. Ja. Så att vi brände den en hel helg bara. Det var ju... Otroligt mysigt. Otroligt mysig serie. Ja. Men jag tror jag... På något sätt har man lärt sig en del av de serierna också. Att det är någonting med att... Det behöver inte vara skavigt liksom, saker och ting. Nej. Alltså, vi pratade innan om liksom det här liksom göra knäppa, liksom lite skaviga saker. Mm. Men det finns ju också något som är väldigt liksom trevligt i det strömlinjeformade. När det är behagligt. Det är behagligt när humor inte är jobbig, kan jag gilla. När den är just det. Liksom bara mysig och underlig. Men har du sett Modern Family någonting? Ja, mycket. Ja. Jag såg nog i alla fall en 5, 6, 7 säsonger. Ja. Jag och Ulrika är på säsong 3 eller 4 nu. Ja. Och då är den väldigt bra. Men den är ändå peak, känns det som, just nu. Alltså, det är ju ett grepp som är så väldigt roligt. Och det är ju att de har superbra barnskådisar. Ja, jätteduktiga. Och de fortsätter ju vara fruktansvärt roliga. Men det är ju något
jätteroligt när en 8-åring dricker espresso. Ja. Och liksom något helt okej kul när en 16-åring gör det. Liksom. Verkligen. Men han är ju fortfarande exakt lika. Han är lika exakt och lika liksom väl regisserad, välspelad. Gud ja, timingen är pitch perfect. Och de har kanske har dragit skämten några. Alltså, den blir inte bättre och bättre hela tiden. Nej, men det är ett segment där som jag kommer ihåg när hon mamman i familjen, Claire, när hon funderar på att ta ett jobb hos sin mans konkurrent för att hon känner sig lite bekräftad av honom. Att någon tycker att jag är duktig professionellt och vill anställa mig. Just det. Och så är det, hela avsnittet är det så här fram och tillbaka, ska jag inte? Och hon bestämmer sig för att ta jobbet till slut. Och sen sista scenen är att hon kommer hem och bara berättar att han var oförskämd och att hon har sagt upp sig nu. Och sen är det inget mer med det. Nej. Otroligt behagligt. Otroligt vi ältar behagligt, inte det mer. För det finns också något i det. Jag tänkte det när jag gjorde The Pine and the Elk då, som var en true con calibre. Jätterolig. Ja, tack. Den finns i 4 avsnitt på YouTube. The Pine and the Elk kan man söka på. Men då skrev jag till första avsnittet i alla fall liksom en väldigt enkel handlingsbåge. Att det är liksom bara att jag har liksom för mycket grejer hela tiden och jag har lite ljugit för min fru om hur mycket liksom saker jag samlar på mig och hon kommer på det. Och så, det är liksom bara, det är väldigt relaterbart. Det är bara handling att det händer något egentligen. Det är inga trådar riktigt som knyts ihop, men det finns en liten liten de här figurerna kedja du samlar på. Ja, precis. Och så en liten knorr på slutet liksom, för att knyta ihop det lite. Men det är nästan, det var också liksom rätt mysigt. Det är liksom någon sorts mysigt att det händer någonting liksom, som inte ser det otäckt alltid, som får tvinga fram små scener där liksom något kul och rätt mysigt händer liksom. Som inte är, jag har ju svårt för tydliga skämt, för att det kan vara inte så att jag inte kan tycka det är roligt. Det är bara det att det är alltid liksom, det får en lite att hålla så här andan, för det kan sabba också liksom, att det blir som ett litet hack i berättandet. Precis, att man är redo. Okej, snart kommer det. Det kommer liksom och kräver en reaktion av en liksom, antingen så här att man tycker det är roligt, okej, skönt, och men det är ändå så här det har riskerat det trevliga som var liksom. Gud ja. Att någon helt plötsligt ska liksom bara dra ett jävla skämt. Ja, och precis. Ja, det blir en konstig anspänning oavsett resultatet. Jag tycker ju det är jobbigt ibland liksom. Jag kan inte se Melodifestivalen, så här fotbollsgalan, så för att helt plötsligt ska programledaren dra och liksom ett skämt. Och att de alltid pausar efter skämtet. Ja, liksom, för att det är en stor publik och sådär. Ja. Och så måste de vänta in. Och det spelar ingen roll. Liksom. Även nu misstänker jag så här. Trots att det sitter inte en käft i publiken. Nej. Lovar att Christer Björkman ändå måste dra ett skämt. Kan det inte varit bättre om Melodifestivalen var 100% befriad från skämt och bara var någon som presenterade hej och välkommen till Melodifestivalen, här är första låten. Ja. Inte något sånt. Inget sånt tjafs. Kom ut från toaletten med hela handen i röven och har fastnat. I och för sig, om de drar det skämtet och Christer Björkman kommer ut. Jävla dröm. Ja, men fan, tack för att du ville vara med på min YouTube-kanal. Det var jättemysigt. Tack så hemskt mycket för presenten. Prenumerera gärna, och om ni gillar mina klipp så tummen upp. Ha det gött. Hej.